fan, jag ska förlora detta. Ska jag sätta här rollen här, vad ska jag? Ja, då får jag det. För gärt, halvete drit här, funkar. Yes! Halvete, funkar nog jävla drit, alltså. Halvete, nej, satan! Det, fan, ja, det. Ja, då funkar det för fan. Okej. Ja, det är nog säkringen av det. Så, kan vi vara här då? Ja, nej. Gud. Vad är det? Ja, vind. Jo, men det är något ljud av. Ja, men... Får kan du gå på så? Ja, men vi var ju... Det är något så fint. Det var äckert bara. Fan, vad är det? Ljud av drit. En gammal hus, för fan. Vad är det ljud av här? Ingen stor där som typ väg sig alls. Oh shit, vad fan! Lisa, för fan! Lisa! Lisa! Fan! Tom! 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 Lisa! Ah! Take it off! Sorry, Lisa. Fan, jag ska ha purt dig.